Jag tror det blir Rasmus Jönsson i Helsingborg. Han började lite grann redan förra året, men nu är han på sitt 19 år och det bör kunna bli riktigt bra. Han är en riktigt, riktigt stor talang. Förhoppningsvis så är det en AIK-are. Vi har flera unga spelare som är... Vi har några riktigt unga spelare i Daniel Gustafsson, i Pontus Engblom, i Viktor Lundberg. Vi har också några U21-spelare och i Gabriel Öskan och Pierre Bengtsson, Kevin Walker, Per Karlsson, Valeratta. Så att vi har många unga spännande spelare som förhoppningsvis blommar ut allihopa och blir riktigt bra för AIK. Jag har ju fått den frågan tidigare och jag har sagt Jakob Johansson, för det är inte många som känner till honom. Men det är en ung kille som vi haft hos oss ett par år som kom från Trollhättan och har en väldigt ganska stor kropp, muskulös kropp som är på väg att växa in i sin kropp. Så att både kropp och hjärna är inne med. Han har väldigt bra idéer men kroppen har inte alltid hängt med. Men han är på väg och har varit lite flegmatisk tidigare om man pratar travspråk. Va? Utan nu är det på väg att falla på plats tycker jag. Jag tror att det blir Mikko Albanossi i Brommapojkarna. Varför då? Därför att det är en otroligt spännande spelare. Med en kille som har en bra spelförståelse och en väldigt härlig teknik. En bra vänsterfot och sen så har han en potential som får spela hela andra år. Vi har en väldigt spännande mittback i Keba Kasai som spelade en del för oss i fjol också, men i år på försäsongen har visat att det blir en väldigt spännande en ung mittback som har alla egenskaper och förutsättningar för att bli en toppspelare i Sverige. Va? Så att han tror jag kommer att slå igenom och folk kommer att bli väldigt intresserade. Och nu har vi så pass många i Hammarby som är kandidater till det, men om jag ska tvingas välja en av dem så tror jag att jag tar Simon Helg med tanke på hur het han har sett ut på försäsongen.